Så, varsågod. Tjena. Tack. Och välkommen till oss. Ska vi sätta detta upp i hylla till... Vad är det du håller i handen? Det är filmen Swedish Trash. Och en av de som då är med och spelar in filmen. Ja, det är bra. Var är vi någonstans? Vi är nu i Munkedal och på Lyckebos Vinyl Presentbutik. Wow. Och vi ligger rätt över gatan för Arctic Paper. Vad är det ni säljer då? Här säljer vi garn, LP-skivor, draker, änglar och någon begagna DVD med något som nya som då är producerat igen i Munkedal. Vad har du där inne? Här inne har jag Game of Workshop. Oh. Ska vi se. Så, jag följer med dig. Här har vi Game of Workshop. Ja. Som vi driver och bygger upp. För att ha en Munkedal. Wow. Och färger har du massor. Ja. Men det är ju massor mer. Ja. Men det kostar ju så mycket inköp. Ja. Och här har vi lite gamla stereoanlägg. Oj, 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 gammeldansen går. Den har jag faktiskt inte hemma. Den har du inte hemma? Nej. Ja. Nej, så här har vi då. Och så har vi DVD-er. Så vi har det mesta för de flesta. Mhm. Du visade mig innan en LP-skiva som du hade skurit ut här. Ja, det är det här. Wow. Det har jag som en sån hobby. Ja. Så. Riktigt tjusigt. Ja. Så det har blivit någon. Ja, är det någon som du är särskilt stolt över? Jag lagde en med Ossi, men den är sålt. Mm. För den första jag lagde, det var till madamen och det var den blev så där. Men den ligger alltså vid Arctic Paper. Ja. Och så har du ett rum här inne också. Ja, här har vi lite begagnat och att de kan sitta och ta en kopp kaffe. Kolla. Och vi har ju också att vi ska ju börja med att de ska komma hit och kunna sitta och måla våra figurer. Vi ska ha spel, för vi har ju bord och allt, så det är bara smart att sätta upp. Mm. Så kan de spela. Men jag ska ha en plexiglasskiva eller sådana visir. Fick jag höra var faktiskt bättre under de satine som är. Ja, det tycker jag. Så det ska vi då. Mycket Harry Potter. Ja. Tjusigt. Ja. Hur länge har ni funnits här då? Hur länge har vi varit här? 2 år. Ja, cirka 2 år. Ja. Ja, skit. Det här är till och med lagat ut av gamla LP-plater. Ja, men titta. Spåra ut. Tjusigt. Vi prøver å bruke det som finns och bruke. Ja. Ja, men alltså, det här är jättespännande. Vi går in och tar oss en tur. Ja. Gå in och ta en tur. Så kikar vi snabbt. Och för de som gillar band, kassettband i massor. Både Wilmer den tionde och Sonja Hedenbratt. Vilket ställe. Ja, som ni ser. Det här är ett riktigt häftigt ställe. Och de har plockat in några stycken filmer och sådär till. Som de säljer. Så att ni kan komma till Munkedal och till Lyckebos presentshop. Och vinyl. Och de har även Warhammer och mycket
spännande saker som en miljon liknande annars. Och så otroligt fina figurer. De här tyckte vi extra mycket om. Ja, med det så tackar jag så hemskt mycket för att vi fick komma hit. Och vi hoppas att ni själva hittar hit till Lyckebo present. Och ha det så jättebra. Hej hej.